brittisk stad. Ja, och du vet ju vad som är speciellt med just den här staden för just mig. Nej. Aldrig varit här. Och det är faktiskt ganska sällan som jag kommer till en engelsk fotbollsstad av dignitet där jag aldrig tidigare har varit. Men detta, Middlesbrough, ja, det är faktiskt ett ställe där jag aldrig tidigare har varit. Och det är alltid kul med fotboll, men det är fan aldrig så roligt med fotboll som när man går på match i en stad och på en arena som man inte tidigare har besökt. Så jag ser fram emot detta. Men jag känner att vi kan inte vara så simpla att vi går liksom raka vägen härifrån stadshuset till arenan. Nej. Vi måste ta det här på större allvar och börja någon annanstans. Så då är det bara raka vägen in i bilen igen? Så blir det. Born and raised on Steel River, I see it all like it was yesterday. Ja, när du sa att du skulle ta mig till grunden i klubben, då tänkte jag en fotbollsplan. Jag tänkte inte detta. Ja, vi jobbar ju inte riktigt så, utan vi jobbar ju på ett sätt där vi försöker kontextualisera fotbollen som spelas och sätta den i någon typ av sammanhang. Och även om jag inte har varit här tidigare så kan jag ju tillräckligt mycket om klubben och för den delen, den här delen av England, för att vara övertygad om att det här är rätt ställe att börja på. För det här är då det enorma gamla stålverket. Det är en del av det enorma gamla stålverket på gränsen mellan Middlesbrough och förstaden Redcar. Och det här har varit samhällets hjärta i 175 års tid. Det är arbetarna här inne som har givit välstånd och framgång åt Middlesbrough och Teesside. Men så är det ju som det har tenderat att bli med den här typen av basnäringar. De har fasats ut på gott och ont. Förmodligen så är det för det bästa när man ser till vår hållbarhet och våra möjligheter att leva vidare på den här planeten. Men det är ofrånkomligen inneburit att väldigt många människor, för att inte säga en hel stad, en hel region, har hamnat i kläm. För här inne jobbade ju tusentals människor i generation efter generation efter generation. Och när de jobben försvann, ja, då försvann ju försörjning för en väldigt stor del av människorna som bor här uppe. Och naturligtvis så påverkade även detta fotbollsklubben, stämningen på arenan, möjligheten att konkurrera. Och det var ju länge statligt det här. Det var statligt till slutet av 1980-talet och sen blev det privatiserat och så byttes ägare och så byttes ägare. Och den ena lovade mer än den andra och till sist var det något thailändskt konsortium som den ekonomiska luften försvann från och som innebar nedläggning för stålverket. Och då är vi fortfarande ganska nära vår nutid. Det här är 2015 som det klubbades att nu blir det ingen mer stålproduktion här. Och det sammanföll ju därefter med en väldigt tydlig nedgång för Middlesbrough Football Club. Så säsongen som följde åkte de ur Premier League. Och sen har de mer eller mindre sjunkit ner genom Championship-tabellen. Och här står vi och frågan är såklart, ja men nu då? Vad händer framöver? Och det finns viss tilltro till att demonteringen och saneringen av det här området ska kunna ge möjligheter. Det har slutits olika typer av avtal med regeringen om ett nytänk, en nystart och en upprustning. Och det är redan beslutat att det ska komma ett stort vindkraftverk hit och producera miljövänlig el. Och det är ju i teorin jättebra. Och det har givit lite entusiasm, hopp och framtidstro tillbaka till människorna här ikring. Och det är ju faktiskt även så att fotbollsklubben nu känns som att den är på gång igen. Häng på en kvalplats till Premier League.
häng på en dröm om en ljusare framtid. Och därför tycker jag att när vi har varit här, då kan vi väl börja röra oss tillbaka in mot stan och känna på fotbollspulsen. Det är ändå hoppfullt när man väl har slått i botten. Mm. Så som det är som stad och som klubb, då finns det ju bara en väg. Det är ju det som är förhoppningen, det är det som är känslan. Sen är det ju alltid lite oklart vart botten egentligen ligger. Okej, stålverket stänger, jobben försvinner. Ja, är det botten eller går det att sjunka ännu djupare? Kommer utflyttningen ta fart? Kommer fattigdomen att skena? Kommer fotbollsklubben att ramla ner ytterligare några hack? Nej, så har det inte blivit. Utan förhoppningen är ju, precis som du är inne på, att botten faktiskt har nåtts, att grundstötningen har skett och att det är ljusare tider som väntar. From Sydney Harbour to the Cisco Bay. And I met my love down on Steel River. We served our dreams and spent our childhood days. Då är ni riktigt nära en arena där du inte har varit inne. Ja, precis. Så teglet har vi med oss och parollerna och själva förutsättningarna har följt med från stålverket. För här står vi och tittar på någon form av referat som förevigar en av Middlesbroughs största fotbollskvällar när de gick till UEFA Cup-final 2006. Men det är ju Foundries of Teesside, Mind out of the Eastern Hills och referenser till 1800-talet och The Infant Hercules, vilket var en term som användes för den här regionen när den först blev industrialiserad. Ja, det liksom är en ny stad, en färsk region. Men ifall det är ett litet barn, så är ett litet barn starkt som Hercules. Och det har följt med Middlesbrough och fotbollen här sen 1800-talet och framåt, hela vägen till en UEFA Cup-final. Och sen, it's party, party, party. Det känner du väl? Det är väl exakt vad det är. Där, party, party, party. Och nu vänder vi in under den sista järnvägsbron, förbi The Chippy, fram till en ny arena. Hur känns det? Det känns alltid fantastiskt. Jag hade ju för sig hellre gått på gamla Airson Park inne i stan. Det här är ju en sån arena som det byggdes jättemånga av i England för 25-30 år sedan. Sådana som ser ganska likartade ut och som ligger lite utslängda på en parkering i samhällets utkanter. Men vi ska inte döma ut The Riverside. Vi ska ta oss in och kolla närmare. Det här kommer bli bra. Det kommer bli party. Party. Rejäl pjäs. Ska man komma till en ny arena ska man såklart först alltid pay one's respects till de som har gjort klubben till det de har blivit. Vet du vem det är? Nej, men jag hade kunnat läsa på det. Wilf Mannion. Och vet du vad han var förutom fotbollsspelare? Jobbade på stålverket. Såklart att han gjorde. Det behövde du inte läsa på för att pricka. Och han var dessutom liksom soldat i andra världskriget och försvarade kronan och allt det där. Men enligt ryktena, en fantastisk spelare. Middlesbroughs George Best, liksom lite den spelstilen, den karisman. Och när han väl avslutade sin långa tid i den här klubbens frontlinje, då ersattes han av en ung Brian Clough som kanske inte gjorde ett så extremt stort avtryck som spelare i Middlesbrough, men som på många sätt är den här stadens största fotbollsson, en av Englands absolut största managers genom alla tider. Vet du vad jag såg som jag vill? Igenom den grinden. Det här måste ju vara original. Det måste ju vara en grind från gamla Airson Park. Hit. Precis. För den har ju estetiken som man vill åt. Och man vill ju tro också att den här har smitts av stål från verken i Redcar. Jag kan inte se någon. Det vet jag också att det är de sura på med den här nya arenan. Vad fan gjorde de när de skulle bygga den? Tog in stål från Tyskland. Hur tänker man då? Hur tänker man då? Nej, det är ohederligt. Ja, det är det. Det är ovärdigt. Bra stål. Yeah.
vinna över Cardiff. Det kan mycket väl bli en playoffplats. Och sen får vi väl se. Det är god stämning här och nu i alla fall. Det har varit god stämning hela matchen. Alltså jag hade inte så höga förhoppningar. Komma in här och de bara kör. Alltså det är en lite annan typ av läktarupplevelse än vad jag är van vid i England. För den dominanta grupperingen här på den södra kortsidan, det är ju Red Faction. En av ganska få supportergrupperingar i England som kategoriserar sig själva som ultras. Och det innebär att det är en lite annan läktardynamik. Och det är väl något som påminner ganska mycket om tysk fotboll i de lite lägre regionerna. Det är med liksom uthållig, pågående, malande sång och det är trummar. Och det är attribut som inte är så ofta förknippade med den engelska fotbollen. Men funkar, funkar. Det är väldigt ungt crowd. Vilket också är väldigt glädjande, för det har funnits en grej i den engelska fotbollen. Att en ung generation har riskerat att trängas ut. För även där har det varit den situationen att på Premier League-arenor så har det varit ont om plats och det har varit dyrt och det har varit svårt för samhällets unga att liksom kunna gå tillsammans och hänga med sina kompisar och vara unga killar i grupp med allt vad det nu innebär. Men precis som du säger, Red Faction är en rätt nystartad supporterfalang. Medelåldern är väl någonstans mellan 20 och 30 och då är vi nog så att vi snarare räknar uppåt än neråt. Och det är kul, återväxten finns. Det är ju din första gång här inne. Ja. Vad skulle du säga? Alltså, jag värderar någonstans alltid en fotbollsklubb utifrån hur betydelsefull jag upplever att den är för sitt lokalsamhälle. Därefter hur väl det representerar sitt lokalsamhälle. Och min bild är ju verkligen att Middlesbrough FC har en väldigt stor betydelse för den här staden. Och det märks på det faktum att det är familjerna som går hit. Det är de unga som går hit. Och det finns en koppling hela vägen därifrån ända upp i ägarrummet. För Steve Gibson som har styrt den här klubben i väldigt många år, det är ju en av de mest omtyckta klubbägarna i den engelska fotbollens högre regioner. Lokal liksom affärsman som har blivit allt mer uppslukad av det här med fotbollen. Och han kan mycket väl vara den här stadens viktigaste person. Han värvar spelare till Middlesbrough. Men med andra handen så förhandlar med staten och vad som egentligen ska hända med den här marken där stålverket förstod. Och han är ju uppskattad. Det är inte så att den här kortsidan alltid tycker att han tar rätt beslut. De skulle gärna se honom investera ännu mycket mer pengar. Men när allting kommer kring så står de ändå där och sjunger One Stevie Gibson under den här matchen. Och hela den prylen, hela det här faktumet att det här är viktigt för alla. Det här är förmodligen den viktigaste samhällsinstitutionen som finns här i Middlesbrough. Det är att jag tycker att det här känns bra. Och jag förstår verkligen varför vi började ute vid stålverket. För då, det sjöng som stål innan matchen, då sjunger som stål under matchen. Stålet kanske inte produceras längre, men stålet förblir varaktigt och hårt. Och så länge det är så, då har Middlesbrough en chans.